Den här masten lutar idag, kan vi se, mer än man gjorde från början när den sattes upp. Det gör att vi vill veta om den här masten kommer klara av den belastningen den får. Folkmasten är ju från 1600-talet, originalmast, och redan när man satte upp folkmasten så visste man ju att den hade sina skador och det finns sprickor i den, och det var några. Man fick också byta ut några delar av masten för att den var i dåligt skick. Och idag, i och med att vi masten lutar mer idag än tidigare, så vill vi ta reda på vilka belastningar den utsatts för och om masten faktiskt klarar av de belastningarna. Dels har vi gjort radarskanning av masten, byggt upp en stor ställning här som vi sen kunde skanna hela masten. Och så har vi tagit ett antal borrprover som vi ska göra tester på, mekaniska tester på. Sen kommer vi också göra en datamodell där vi beräknar vilka laster masten utsätts för och för att se vilka risker det finns för knäckning på masten. För oss är det ju väldigt viktigt att veta att vi inte masten kommer skadas av att stå här, och det är ju både ur bevarandesynpunkt men också ur säkerhetssynpunkt. Så att vi vill ju ta reda på vad det här träet har för hållfasthet, och det är i huvudsak det vi vill lära oss just nu.